Tack. Det där är Blå. Bra. Bra. Du styrar lite med dubbelt så mycket poäng. Nej. Inte du bara blå? Ja. Nej, sport är bra. Ja. När domare samlas, när de alla samlas. Jag vet inte vad de planerar. Nej. Hur många guld har du? Ja, 3. 3. Silver? Nej, jag har bara guld. Jag har bara 23 matcher. Eller jag har varit med i 3 tävlingar. Och du vunnit alla? Ja. Det första det var, jag tror det var september typ här i Malmö någonstans. Och det andra gången i Malmö? Ja. Eller tredje då, Trelleborg också. Jaha, kolla. Så hon har bara brons, silver och guld. Så det här, ja, hon har tävlat en gång med den. Har du högre bild än dig? Nej, samma. Samma? Exakt. Kom igen, Henrik. Bra. Bra. Man tror att den där tjejen 7-16. vi ser har lätt vunnit. Aldrig att du klarar. Aldrig att du klarar. Bra. 9-17. Ja,